vinst här. Till slut får man väl ändå säga. Hur tycker du kvällens match mot Asplöven var? Det var väl så där. Jag tycker vi spelar helt okej, men det är inte mycket kamper. Det är inte som vanligt att komma till Nobelhallen, var inte i starten i alla fall. Det ska vara mer, vi ska komma ut ännu hårdare, köra lite mer, och det var väl en tackling i första perioden från vår sida bara. Så. Men spelet var ändå helt okej, men det var väl 85%. Sen blir det bättre och bättre, och när Westner trycker in 1-3 så känns det som att vi har så bra go i gruppen liksom, så det kändes som vi skulle klara det då. Jag är lite nyfiken, och säkert många med mig. Vad sa ni till varandra inför tredje perioden i omklädningsrummet? Nej, men det är bara in och köra liksom. Lägga ner djupt. Använda farten. Vi har mycket, mycket duktiga skridskåkare. Och de var väl ganska lite med folk. Så vi skulle bara fortsätta köra så vi skulle trötta ut dem. Du gör ditt andra mål för säsongen. Hur kändes det? Ja, jag vet inte. Nu tar vi på en klubba något och studsar lite turligt in. Men det är skönt att den studsar in. Det har varit mycket... Att den studsade utanför innan där. Så det var gött att den gick in i alla fall. Blev du förvånad? För du såg ut som att du blev förvånad. Ja, jag tror den skulle åka ner i hörnen. Så låg den där i målet plötsligt. Så det var riktigt skönt att få göra. Hur kändes det för egen del överlag då? Förutom målet? Ja, helt okej tycker jag. Det har varit bättre och bättre. Tyckte var ju... Jag och Björka Kalle spelade väl halva förra matchen. Vi fick ju spela en hela nu då. Så jag tyckte vi funkar rätt bra ihop faktiskt. Så det var kul. Är det kedjekamrater du vill fortsätta med? Ja, vi vann ju då, så det är väl dumt att bryta på det. Men du, hur ska du fira det här nu då? Jag ska väl cykla lite nu och sova. Det är väl Leksand på fredag igen, så det blir lugnt. Det är Liverpool, hinner jag väl se andra halvlek på också. Så.